Klockan är 12. Välkommen till SVT Nyheter. Den globala vapenhandeln fortsätter att öka. Årets rapport från fredsforskningsinstitutet SIPRI visar att de internationella vapenöverföringarna ökat med drygt 8% de senaste 5 åren. Störst import har delar av Asien och Mellanöstern. USA och Ryssland är de. Nu väder. Ja, det är milt och blåsigt i södra Sverige. Blåsigast in över land så blir det över Skåne under kvällen. En del regn också, och längre norrut är det mer som snöfall. I de norra delarna av Norrland kommer det spricka upp och kvällen blir kall i klara områden, och även natten som kommer lite snöbyar i fjällkedjan. Tack för oss.